Visco halleva, ja vi ska halleva ut i hundrade år. Claude leve! Hurra! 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 Det är sex åldrar, man. Ja, just det, precis. Nu kör vi. Hämta vatten. Du får ta det, jag vet inte vilken stil du har. Du får ta det. Vänta till kameran. Han filmar det. Grattis, Claude. Grattis. Ja, men jag har sett en färglag. Nej, du ska se.